Forskare vid Linköpings universitet har utvecklat en metod för att göra avancerade analyser av hur blodproppar bildas i blodkärl. Forskarna kan följa hur tusentals enskilda celler rör sig och på så sätt få en mycket detaljerad bild av vad som egentligen händer inne i blodproppen när den bildas. Och vi tror att det är ett bra sätt att lära oss mer om blodplättarnas funktion. Vi kan göra konstgjorda blodproppar i det här systemet och vi kan också utvärdera effekter av läkemedel och läkemedelskandidater och på så vis delvis ersätta djurförsök också. I blodet har vi mängder av små celler som kallas blodplättar eller trombocyter. Blodplättarnas uppgift är att skydda kroppen från att förlora blod när blodkärlen skadas. När de träffar på en skada i våra blodkärl så börjar de fästa där och klumpa ihop sig och bildar som en propp eller som en plugg som täpper igen. Samma saker som gör att de klumpar ihop sig vid ett sår kan göra att de istället klumpar ihop sig i själva blodkärlet och stoppar blodflödet. Blodproppar kan orsaka hjärtinfarkt eller stroke. Ett dilemma är alltså att blodplättar hindrar blödningar men ibland också kan orsaka dödliga blodproppar. Därför är det svårt att hitta behandlingar mot blodproppar som inte också ökar risken för farliga blödningar. Våra flödeskammare är som konstgjorda blodkärl, väldigt förenklade blodkärl, där vi låter blodet rinna igenom och i det här kärlet har vi gjort ett konstgjort sår kan man kalla det. Och då reagerar blodplättarna när de stöter på det här och bildar då en liknande propp som den som bildas i våra kärl. När vi gör ett flödeskammarexperiment så tittar vi på det i mikroskop och då har vi färgat in våra blodplättar så vi kan se dem i olika färger. Alltså ett experiment kan generera flera tusentals bilder och det går ju inte att gå igenom för hand. Forskarna har därför gjort ett datorprogram som analyserar alla bilderna. Programmet håller reda på hur varje enskild blodplätt rör sig under processen när blodproppen bildas. Och då kan man till exempel titta på hur läkemedel påverkar den här hopdragningen eller rörelserna hos blodplättarna.